Så David Östlin, 41 år, stockholmare som bor i den skånska myllan ute i Lomma. Pappa på heltid men har barnen varannan vecka och en fantastisk flickvän. Det är lite kort om mig. Du har varit en del av Nexer länge, men hur såg resan ut när du blev vd för Nexer Insight? Men det är en rätt rolig historia faktiskt från början. Får se om alla tycker den är lika rolig. Men det var i samband med att vi gjorde ett vd-byte, koncernchefsbyte då, och Lars Kry kom in. Och rätt tidigt då när han skulle lära känna ledarna i organisationen så började vi prata om framtiden. Vi började prata om framtidsteknologi, vad är världen på väg? Vi började prata AI, IoT, big data och så vidare. Och då fick jag faktiskt en utmaning av Lars Kry att försöka få ner det här i en affärsplan. En affärsplan där ett affärsområde lite möter framtiden. Och nu med så här facit i efterhand så vet jag inte om Lars var briljant eller helt galen nu när han har lärt känna mig efter alla dessa år också. Men vi har nog lyckats rätt bra ändå, får jag säga. Under din tid som vd har ju Nexer Insight växt från drygt 20 till 110 medarbetare. Vad är det viktigaste du har lärt dig av den tillväxtresan? Att ingenting är konstant. Det mesta förändrar sig hela tiden och det gäller att vara adaptiv och vara i balans och vara grundad som ledare och som medarbetare och förstå vad marknaden är på väg, vad kundernas behov är på väg, vad medarbetarnas behov är. Och man är ju i de här berömda olika faserna när man bygger ett bolag. Att man måste vara väldigt lyhörd och vara centrerad kring ett värderingsanpassat ledarskap och medarbetaren i centrum. Vilket är svårast att veta? Är det medarbetarnas behov eller kundernas behov? Vilket har du mest koll på? Ja, det här var ju en kuggfråga ju. Nej, men jag skulle nog vilja säga att det jag har nog bäst koll på är nog vad kunderna är på väg någonstans. Sen jobbar jag ju hela tiden med att vara närvarande och lyssna in vad medarbetarna är på väg. Och då menar jag inte bara det heller statiskt, utan vi är ju olika generationer även bland medarbetarna och förstår vad de olika generationerna också har för behov med sig in när de kommer till oss. Och sen när de är hos oss då. Så din tillgänglighet för medarbetarna ger resultat i hur nära ni är era kunder? Ja, det skulle jag faktiskt säga. Du är ensamstående till 2 tonårsbarn. Hur balanserar du rollen som förälder med att vara vd i ett snabbt växande techbolag? Jag tycker det här om att vara liksom närvarande i olika kontext och hur jag kombinerar det. Nu är det ju så att jag har den situationen att jag har barnen varannan vecka. Och då blir det ju så här att jag blir en väldigt närvarande ledare den veckan jag inte har barnen. Och då är jag oftast närmare de olika kontoren. Då kan jag resa och vara när jag inte har barnen. Men den veckan när jag är pappa David, då är jag i Skåne. Då är Malmö, då vet Malmö-verksamheten det. Då är det lite kortare dagar och lite mer tid med barnen såklart. Men jag tycker att det där, jag har liksom hittat en grej som gör att det funkar jättebra faktiskt att vara på båda ställen. Har föräldraskapet påverkat hur du leder dina medarbetare? Absolut. När barnen kan börja ge liksom feedback tillbaka så inser man att okej, vad var det nu jag sa? Så det här inlyssnande, reflekterande, om jag säger en sak, får ett annat resultat, varför blev det så? Så jag har ju mognat som ledare mycket genom den feedbacken jag får i mitt föräldraskap. Du nämner en framtidsdröm om att ha en vingård i Italien. Vad är det i den drömmen som lockar dig? Ja, men det har jag faktiskt funderat lite på själv också, för det är ju en sån kontrast på vissa sätt mot vad jag gör idag. Att ständigt vara uppkopplad och vara i det här höghastighetssamhället, och här är det någon slags dröm om frihet och få strosa lite i sandalerna bland vinrankorna. Men det jag tror är den gemensamma nämnaren egentligen är nog skapandeprocessen. Det är 2 olika såklart processer, men det är skapandet. Och jag tror väl någonstans, jag är ju inte mycket för skidor, snö och kyla. Utan jag vill ju gärna ha värme, och Italien är ju fantastiskt med kulturen och människorna och vinerna och liksom allt och sådär. Så att den drömmen sitter rätt starkt. Och få ha den här lite pittoreska tillvaron kanske. Lite halvspartanskt. Men liksom jobba med skapandet. Bor det en liten asket i dig? Jag kanske gör det faktiskt, det har jag inte tänkt på. Teknik springer ofta snabbare än lagstiftning.
Vad tycker du att företag har för ansvar när regelverket inte riktigt hittat rätt? Jo, men jag tror att om man har den medvetenheten att man känner att regelverket inte riktigt är där ännu, då har man ett jättestort ansvar. Både mot samhället i stort men också mot sin egen personal. Att man resonerar kring de olika frågorna. Det är ju länge pratat om liksom självkörande bilar, vad är rätt, vad är fel, vem har ansvar och så vidare. Men det här kommer ju lika mycket in i AI. Och jag tycker att innan EU-akten och så vidare började komma liksom till dagsljus så har vi ju pratat tidigt om liksom vad anser vi att vi har för ansvar. Både kring liksom utbildning, förståelse, riskhantering men också i att upplysa kunderna kring. Inte bara säga ja till en förfrågan och ett projekt utan faktiskt resonera om hur tänker ni använda den här lösningen sen och vilka risker kan det medföra men också möjligheter naturligtvis då. Hur arbetar ni internt med utbildning och reflektion kring AI och etik? Nej, men till att börja med så skulle jag säga om vi tar det uppifrån och ner så är det ju redan en styrelsefråga som kommer ner mot koncernledningen och vice versa vidare mot oss på dotterbolagen. Så där finns ju liksom en röd tråd hur vi jobbar med utbildning, hur vi jobbar med liksom etik och moral, kompass, risker, sårbarheter och så vidare. Sen så handlar det ju om att för de olika specialistbenen förstå vad finns det för kompetensbehov eller utbildningsbehov eller vad det nu kan vara och hur anpassar vi det för dem. Om du blickar framåt, vad hoppas du lämna efter dig? Men jag tror som yrkesperson så hoppas jag ju att när mina medarbetare tittar tillbaka på sin tid hos oss och sin karriär hos oss och oavsett om jag är kvar eller har varit involverad i alla lägen så hoppas jag att man känner att Nexer Insight var stället där vi flyttade fram gränserna för vad som är möjligt på ett bra och säkert sätt. Och att det var högt i tak. Man fick testa sin teori, sin tes och se om det flög eller inte. Och det är väl den feedbacken jag får löpande från både tidigare medarbetare och nuvarande medarbetare att här tillåts vi få testa. Tack! Tack!